Den bästa stunden att vara lycklig är just nu. Lycka är i sin kärna inte något som kan skjutas upp eller uppnås i framtiden, det är ett tillstånd som bara kan upplevas i nuet. Ofta tenderar vi att tro att lycka är beroende av yttre omständigheter eller framtida händelser. Vi tror att när vi når vissa mål, förvärvar materiella ägodelar eller når ett visst stadium i livet, kommer vi äntligen att vara lyckliga. Men detta tankesätt är felaktigt eftersom det förblir tanken att lycka alltid är utom räckhåll. Sanningen är att lycka inte är beroende av vad vi har eller vad vi uppnår, utan snarare av hur vi väljer att uppfatta och uppleva våra liv i nuet. Det handlar om att hitta glädje och tillfredsställelse här och nu, oavsett våra omständigheter. Detta betyder inte att vi ska ignorera våra mål eller sluta sträva efter en bättre framtid, utan snarare att vi inte ska låta vår strävan efter lycka enbart fokuseras på framtida resultat.